Marcus Nilsson. Kolla upp pucken, då kan det bli långt spel och så passning som går fram till Ölvestad. Jimmy Ölvestad! Gör mål! Djurgården vinner! Marcus Nilsson hittar den långa, långa passet till Jimmy Ölvestad som sticker iväg som en raket och får upp den riktigt bra. En makalös avslutning på det här dramat. Det är Jimmy Ölvestad som avgör det hela med 25 sekunder kvar. Vi får alldeles strax mycket mer härifrån Hovet. En mycket glad vinnare hos Claes. Just det, Jimmy Ölvestad, det här känns... Ja, hur bra känns det egentligen? Ja, det var härligt. Det är, ska man säga, det är en dålig första period tycker jag, men jobbar oss in i andra och hänger dit två som tur är, och jag känner att vi har ganska kraftigt momentum när vi går in i sadden, att vi jobbar på dem ganska mycket och de börjar gå på knäna, så att det är, jag känner oss fulla med självförtroende. Om du vänder och kollar bakom, hur känns det att ha dem där i ryggen? Ja, det är fantastiskt. Det, vad ska man säga? Det är bara titta. Hela tiden. Det är karnevalstämning på matchen nu. Det är fantastiskt. Hur upplevde du det avgörande målet? Ja, jag hade tappat min klubba här ute. Så jag åkte fiska upp den. Precis då fick mackan den och skrek som en galning. Lyckas få tag på den och... Jag vet inte direkt, jag försöker bara sätta dit den. Jag vet att man inte får säga så här, Jimmy, men det känns någonstans som att ni stängde den här semifinalen redan ikväll. Nej, det tror jag inte. De har ju lyckats vända en annan serie förut. Så att, men det känns ju bra naturligtvis, absolut. Vi kör det. Stort grattis. Tack så mycket. Tack ner från isen, tack Claes. Tänk att det var årets järnkamin som skulle fixa det här. Det är så typiskt på något sätt att det är Ölvestad. Och inne på det här med rätt jobbar som avgör. Det är, alltså, bättre för Djurgården kan det inte bli. Och vilken fördel Djurgården är nu, vad han än säger, Jimmy. Ja. Vi tittar på målskyttarna Nilsson, Falk och Ölvestad. Ja, det är de sköna gänget. Och framförallt för Jimmys del. Han har ju slitit hårt i ett antal år efter tungt. Och så får göra det här på hemmaplan i en semi. Underbart.